Jag ser att du har lite högt blodtryck. Åh, herrejävlar. Peter, du behöver ett projekt. Vi vill göra en film. Jag känner en kille i USA. Hey, open your eyes. Come on. Hallå? Ringer jag stör? Jag höll på att ta livet av mig, men det kan jag ju göra någon annan gång. Upp och hoppa! Du, jag hörde att ni ska spela in en film. Kommer bollen där! Sluta skratta! Men det fattar väl att det inte är någon som kommer vilja se den där filmen? Jag hatar den där jocken. Ska vi inte ta jävla slick när vi ändå är här? Vi bränner ner hans gård. Det är så. Pang! Du är för fan inte klok. Nej. Det är sant. Det här är livet. Det blir inte bättre än så här. Det står ni och kramas. Vad fint.